Hej, Ramona Backman. Hur är läget? Det är bra. Du släntar in lite senare än resten av gänget. Ja, det gör jag. Varför då? Ja, vi fixar håret lite längre. Vi behövde lite mer tid bara. Hur är det att komma på sån här gala, tycker du? Att få dressa upp och festa? Nej, jag tycker det är fantastiskt kul. Alltså, det är roligt att man får fira med hela fotbollsgänget från Sverige tillsammans. Och jag tycker det är jättestort. Ni har haft en väldigt fin säsong, men den är inte slut än. Nej, precis. Vi har en match till och den är viktigt och den behöver vi vinna. Hur mycket kan ni släppa loss idag då? Går det? Nej, det går inte alls. Vi får ha kul utan att behövs inte alkohol för det, men vi kommer ha en trevlig kväll ändå. Ramona Backman, tack så mycket. Ha en trevlig kväll. Tack. Hej då.